Hey. Himmelriket Rex, så får du springa och pussa på alla. En boxerbis. Men så först, vi står ju här och pratar med din son. Och ja. Så, lite fram och tillbaka. Och så helt plötsligt bara så, ja, jag har en boxer. Och borde jag gärna tillbaka. Ja, då vaknar man till. Då vaknar man till. Och sen så, ja, sen blev han ju helt överropad av frågor från oss. Och sen började vi titta på alla filmerna tillsammans. Och, nej, det var ju så tydligt. Ja, det är riktigt fint besök. Jag måste också ta lite kort. Du var med läkare tjejen. Jag ligger hellre här under stolen och luktar. Svansen går lite på henne ändå. Läker du med mina grabbar? Jag vill lägga mig ner så här. Jag vill ju bara vara din kompis. Man måste ha simglasögon för alla slickar. Som är så rättvis. Nej. En pusten. Bara en pusten. Ja. Är han glad för att bada? Han älskar att bada. Vi kan gå ner och kyla av dem där nere. Mm. Det är bad i Östersjön. Ja, har en till. We'll be right back.
Sanna.